ska ni vara till biblioteket i Rebitöröd. Eh, och idag så beger vi oss österut till eh, Snöja vidder och Ryssland och Fjodor Dostojevskij och hans bok Idioten. Eller hur, kära kollega? Och bistra tider, ja det gör vi sannerligen. Nu är det eh, på Temkin och hela baletten, den tiden. Ja. Eller innan, rättare sagt. Ja, det är ju den här The Golden Age of uh, Russian Literature, som det hette som en rubrik så jag. Uh, som han tillgör. Ja, vi är alldeles i slutfasen av diverse uh, tsarer som, eller en i varje fall, som får, som inte får det så kul, om man säger så. Ja, ja precis. När skrev han, uh, när skrevs boken Idioten? Det är sånt där som jag givetvis vet tid, men nu drar jag ut på... 1879, nåt sånt va? Vi ser. Jag bara gissar nu. Jag har en siffra i huvudet. Det lät, så... det lät bra. Nu ska du svara ja? Ja. När var... den publicerades i utbrunningen i Ruski en tidskrift mellan 68 och 69, 1800. Aha, 69. Ja, ja, ja. Okej. Okay. Var... Han gjorde en liten, vad heter gav ut den i perioder. Mm. Ja. Uh, nu är det väl, nu är vi väl i uh, tiden för Alexander, Alexander den andres reformer. Så... Ja, det är väl, om jag inte minns helt fel, så dör han väl av... Spännande tystnad det det för här, lyssnare, när vi, när vi tar reda på årtal. <laughs> ja, nej, vårt arkiv är ju fortfarande tränade apor som måste hitta papper. <laughs> ja. ja. han dog ju år så han dog ju innan hela liksom, revolutionen. Och så det... Ja, men revolutionen är inte från 1917, det är ju evighet. Det är alltså, det här är ju inte alls med i den. Uh... Nej, det här är ju fortfarande ryska bönder får jättepisk och behandlas som slavar av ägare av gårdar och så. Så det är men mitt han, i, mitt han, i... Han, Ja, men han är väl i, vi får se här om jag inte minns fel, eh, tiden innan är ju Nikolas den förstes tid. Det är ju en extremt auktoritär eh, tsar med jättemycket censur och det är sån, vad heter det, serfdom på svenska. Eh, Trärlighet, typ. Ja, trälighet. Ja. <laughs> vi säger så. Eh, och Det blir ju lite bättre under Alexander den II vad gäller frihet och eh, trälhet. Men det är fortfarande långt ifrån bra. Det är ganska fruktansvärt fortfarande. Det får jag säga. Ja, nej, det finns ju en anledning till att du vet Stalin ganska inte så långt efteråt. ja Men, har jag inte, men nu, nu är vi här igen. Är det inte en sa till efteråt? Är det verkligen styr Alexander mm. den, and den andra så himla länge? Som jag, jag tycker vi lämnar frågan till någon som vill kommentera på den här ja. podden. Så nu lämnar vi den förvirrade delen av den ryska historien åt sidan ja. helt enkelt och går vidare in på vad det egentligen är vi ska då prata om. Jo, det är en bok som heter Idioten och det passar ju rätt så bra uppenbarligen idag när vi har med oss två <laughs> att göra. Så att, ja, så att, vad säger du? Vi har läst det första kapitlet som vanligt. Vi, jag tänker ja. att jag tänker att eh, vår eh, ryssofil här får axla rodret. Det är, jag vet inte om jag är ryssofil, men jag, alltså, jag läste ju baksidan. Jag, jag läste ju bok för en skulle inte audiobok. Ja. Den kom i fyra delar faktiskt. Två böcker. Uh, som jag ska läsa klart kan jag avslöja redan nu. Men alltså, jag läste ju baksidan och tänkte det här verkar intressant. Mm. Visst? Att, att det handlar om en människa som nästlar sig in i societeten och uppför sig som en eller framstår som en idiot fast han har något annat antagligen. Men första kapitlet var ju verkligen. Jag vill inte häva mot gamla, gamla liksom, klassiker men det var ju en transportsträcka både bokstavligen på ett tåg och liksom, läsningen. Mm, mm. Så att jag vet inte om jag hade jag läst den utan att veta vad det var hade jag nog inte läst vidare. Så där. Det var lite sådär folk sitter och pratar i en tågvagn. Det är väldigt ryskt, det är bistert. De behandlar varandra bedöst, och så liksom sen är det klart. Det är en enda lång, alltså, jag har ju då bara läst första kapitlet, så mitt, hela mitt sinnesintryck är ju från det första kapitlet. Och det jag upplevde av första kapitlet var att det var en massa brott mot litterära regler till att börja med. Till att börja med så var det bara en massa tell, don't show, där han förklarade hur allting ser ut och vad varje person var och vad varje person tänkte. Som en som narrator, alltså berättare, och det gör man inte bara, det är dåligt. Och sen var det en massa, massa dialog. Fram och tillbaka, dialog, fram och tillbaka, alltihopa. Eh, det var kan jag säga, det var en uppförsbacke för mig detta att ta mig igenom. Jag behövde ett par försök innan jag blev, kom igenom det. Det här var, Jag, ge, jag uppskattar att språket var ändå ganska kärvt för att vara så pass länge sedan. Att det, var inte så, det var inte så mycket fluff i det så som det kanske var till exempel i i damen uh, Wuthering Heights till exempel, där var det väldigt mycket fluff. Uh, pipinuttigt på något vis. Här var det ju inte det. Här var det ju väldigt mycket mer rakt upp och ner. lite liksom Ryskt, kärvt som du sa. Men uh, jag kan ju då avslöja att jag kommer inte läsa vidare. Jag blir alldeles fullständigt avskräckt av det här. Det här, var, det. det här var fruktansvärt tyckte jag. <laughs> Okej, okay. nej men alltså jag, jag tycker inte det gjorde något att han beskrev saker. Jag tyckte det passade att han gick in på man såg vem som var fattig och att det var bister och vinter. Liksom det gav en, en bild som jag uppskattar. Mm, ja? det är en alltså jag, alltså jag ska inte vara så kär och tjurig på det. Det är, det är klart att det är smidigt att göra så istället för att ägna en massa komplicerade grejer för att läsaren själv ska upptäcka det. Så kan man ju bara ta den genvägen med ha en liten berättande Saker i början som förklarar hela upplägget. Absolut, det ja. funkar. Alltså. Det, spar tid för, alltså det spar ju tid för framtiden. Jag vet ju inte så mycket om hur det var att åka tåg på Ryssland på den tiden. Så att, men det är det jag fattar, att de här människorna, de är lite, de är lite trasiga i, i kroppen. Ja. De kläderna i synnerhet. Ja. Ja. Ergo är de liksom, jag inte underklass, för de är ju faktiskt mycket adelsmän där, men ja. de ser kanske inte så gentila ut. Nej, det, det är möjligt. Eh, och vi kommer här mm. även in då på min andra, mitt andra hatobjekt i, i litteratur som jag har väldigt svårt för. Det är en massa namn direkt. Jag har jättesvårt mm. att hänga med vem som är vad. Och det är bara en massa ryska namn som för mig är ungefär snäppet enklare att hålla reda på. Nej, det är faktiskt svårare, jag ska inte ljuga. Det är svårare att hålla reda på en alvnamn än i Silmarillion. Eh, där också droppas ju tusen namn de första sidorna. man bara... om jag har ingen aning vad som är vad. Liksom. Här är det samma sak för mig. Det är jag, jag hängde inte med, helt enkelt. och Då, då läste jag ändå igenom det två gånger. Praktiskt. Det, lyssnade en gång och läste en gång. Men rysk litteratur är ju lite känd för att ha just många namn. Och jag vet att... Ja. Ja, jag vet inte om det stämmer. Det får jag väl se när jag läser klart boken. jag inte. Boken. Men boken. Alla. Bägge. Ja. Fyra delar. Om ja. det blir liksom smeknamn på Mikael typ fem varianter. Då kommer jag komma lite vilse också. Yeah. Ja, mitt stora problem också med det här då förutom stilen, det är att jag är så jag är jag, jag jag totalt ointresserad av vad som hände. Eh, jag vet inte varför jag skulle bry mig och engagera mig om den här personen. Jag fick, det var ingen hook för mig överhuvudtaget i texten. Eh, när man skriver ett första kapitel på det här sättet direkt, bara ja, gör allt jag tycker illa om i text, då har man gjort mig till en fiende i, i läsare och då är det väldigt svårt att vinna över mig igen. Eh, så att du sa du själv, första kapitlet kanske inte är representativt. Nej, det är möjligt, men det är för sent. Alltså jag, jag, har redan, jag har redan bränt min bro, jag har redan lämnat bygget, jag har redan gått hem igen så att säga. Det här var, det här var gjort. Nej, jag fattar det. Alltså, jag, som jag sa, jag har ju läst eh, lite vad det handlar om den och vidare och tänker att det här mm. kan bli intressant. Men jag säger som nu, hade jag tagit upp den, liksom, här får du en bok Anders, som du inte vet något om. Nej, jag bryr mig faktiskt inte om eh. Purgosj, eller vad fan han hette, och hans problem med flickvänner och öronhängen mm. och vad fan det var. Så att, yeah. Ja, nej, det, det här en... var som att slå igång en såpopera på tv, vad de nu heter, Paradise Island-någonting, och det är bara massa agider mm. och det är bara massa pladder. Jag vet inte varför jag ska bry mig. Det finns, nej, nej. Det, jag, jag, jag kan liksom inte... det enda sköna detaljen är ju att som du säger, det är Ryssland, i 1800 talet det är en exotisk värld. Det är det enda, men jag tycker inte det fångar mig ens där på den punkten. Och det tycker jag är lite märkligt, därför att det skulle han vara lite berömd för ju. Eh, han är ju, ju anti-västerländsk, så mycket har jag läst om honom, ganska mycket. Att han inte alls gillar vä västvärlden och, och han gärna framhäver det ryska, så att säga, eh, som en kontrast. Och i det Tänk så du? misslyckas tycker jag. Jag tycker inte jag känner att jag eh, tas med på en exotisk resa i någonting alls. Liksom. Eh, de kunde gärna ha varit i Österrike eller vad som helst. Jag vet inte alls. Jag... Nej, ja. det håller jag med om. Det, det, det var ju liksom ett ånglok någonstans i världen. Liksom. Ja. <laughs> Men det, det är lustigt att han tycker illa om det västerländska, för han blev ju ganska brutalt behandlad av uh, Ryssland. Ja. En skenavrättning och flera år i Sibirien, där han hade både hemorrojder och allianser. Ja. Uh... Men det är väl det att han, rent ideologiskt och rent mm. så värdemässigt, så han, står han i Ryssland nära. Han är ju troende. Evski, då pratar vi om, han är ju troende och eh, han är ju, han tycker västvärlden snarast är skulden till eh, mycket av det som är dåligt i Ryssland, har jag förstått som. Eh, jag förstår det som att han anklagar i princip västvärlden för socialismens framväxt, som han inte är någon jätte för, kämpa för eh, så som den ser ut när den är sekulär i alla fall. Han verkar vilja ha någon annan typ av socialism än <laughs> den eh, mer, vad ska jag säga, marxistiska. Ja, han var ju i mm. hjärtat fanns där, men... Uh, jag, det, men det var en intressant aspekt att se av Ryssland. Det var väldigt kapitalistiskt, alltså här för, alldeles före revolutionen. Ja, ja. Det märker man ju redan i texten, men när man läser, speciellt när man läser om Fjodor, Fjodors ja. eh, liv. Så det är liksom, ja. där är det verkligen... Ja, det, det, här är är ultra, det här är en ultrakapitalistisk värld, eh, 1800-talets Ryssland. Det var även 1800-talets Sverige också, delvis. En ultrakapitalistisk värld med... Eh, i princip inget skyddsnät överhuvudtaget, om det inte var på frivillig basis eller kyrkan. Det var de två näten, alltså sådana här brydda borgare som brydde sig, BBB, och kyrkan. Det var det var de enda som fanns, liksom som, det fanns liksom ingen stat alls. Och Ryssland var ju då ännu värre än Sverige, för där hade de ju verkligen träldom fortfarande, i princip, nästan in på 1900-talet. Ja, eh, vår huvudperson som senare blir idioten, han åker ju hem på vinst och förlust. Det är inte under att han träffar den här eh, andre adelsmannen som tar hand om honom. Annars hade han gått till, gått till land i Sankt Petersburg och bara försökt tigga sig fram hos en general. Han är verkligen så här, socialen finns inte för mig. Ja, ja, ja. Kan man, kan man spoila redan nu, jag vet ju inte, kan man spoilera redan nu varför han heter Idioten? För det får jag inte riktigt... Alltså, så. Förstår du varför han gör det? Kallas det eller är det nej, Inte det? än, jag har bara läst bak Så Jag, jag, jag återkommer någon gång När jag ja. läst alla ryska namn. Ja. <laughs> Men så <att> jag <laughs> ja, förstår jag förstår i varje fall så är det för att han uppför sig lite så här eljest medvetet. Men jag återkommer. Ja, Okej, okay. för det var det väl en av de grejerna som jag kände lite grann att jag blev lite nyfiken på. Varför heter den Idioten? Det är ju en ganska cool titel på en bok, tycker jag. Det är en, äh... Jo, men den lyckas ju nästla sig in och vara lite så här naiv och konstig, att han gör det med flit så att han kan bli underskattad, ja. tror jag. Men vi får, vi får se. Om någon, som sagt, återigen, kommentera, kära lyssnare, om jag är helt ute i, i, i ryska mm. <laughs> ja nu. Ja, ja, det... Om det nu finns sanningar, kära kollega. Gör det det? Finns det sanningar? Det gör det? Ja, det gör det. Så att, inte bara... Ja, vi har väl antagit det som står i boken, <laughs> med typ... Ja. Det är det som står i boken. Men visst är det häftigt? Vist är det häftigt att Ryssland, 1800-tal, är sånt kulturellt epicentrum? Alltså jämfört med vad som senare sker. Ja, det börjar med vad heter... Författarna och Sack... och kompositörerna och allting liksom. Ja, men inte det Sankt Petersburg, så att säga. den där mm. såren som drog igång allting? Peter, eller eh, någon Jo, men det är han ju 1700-talet. Eh, jag alltså. får mig att han ville modernisera och ja. införa liksom, lite som Japan gjorde. Lite senare. Men, ja, men här det, ja. Jag undrar jag om det är han i sig. Det är inte att han öppnade vissa dörrar, men betänk att de flesta av de här eh, vi pratar om nu, de är ganska samhällskritiska på olika sätt. Alltså, de skriver ändå ändå liksom väldigt modernt jämfört med tidigare. Det är ju inte någon sån här nationalepos, alla år oh, vi hyllar moderlandet eh, käckt och fint så som 1700-talet tyckte att man skulle göra. Utan det är ju det är ganska bistra böcker och bistra saker och ting. Jo, men jag misstänker att det blev lite motstånd efter att Peter dog. För att eh, vi märker ju både texten, antyds det i vart fall, och synnerhet om man läser på om Fjodor. Att tsaren, ett all... De, de tolererade det inom ganska snäva ramar. Du kan bli hängd för kritik och sådär. Ja. Så att det är liksom mm. mellan, jag tror det är en mellanperiod, om jag skulle så lite, mm. Mm. mellan liksom revolutionen och uh, en mer liberal kulturpolitik. Ja, ja, ja. Mm. Mm. Ja, nej, för det är, då är ändå Ryssland ganska... Alltså det är ett stort land och så länge fram sen så producerar de inte så, så mycket. Uh, det blir lite mer kulturellt, kulturellt uh, urvattnat. Ja, alltså, Efter revolutionen socialism var inte direkt ett under för produktivitet. Nej, och det, det, är, det är ju Tyskland ännu bättre exempel nästan. Alltså, där var ju sådana här kulturellt centrum för Europa i allting och sen så kommer då en viss arg man med mustasch och sen så... Det händer ju, det dör ju allt kultur i Tyskland på typ 50 år efter det. Alltså det finns ju inget kulturliv att prata om i Tyskland jämfört med, alltså jämfört med vad som fanns. Liksom. Så att, uh. Nej, det är bara, vad heter hon, Riefenstahl, hon som gjorde filmer åt det alla Rene, var Ja, precis, Riefenstahl. i Riefenstahl, svårt ord. Precis, alla står i vakt och hejlar, liksom det är kulturens högkomst. Ja. ja, nej, nej precis. Uh. Nej, nej, och sen kommer det då riktigt sina bistra, svartvita, kärva saker på, på 60-70-talet från Västberlin och sånt där. Men det är inte, det är, nej, det är inte, det är inte förrän i modern tid och efter murens fall som Tyskland liksom kan lämna, alltså, men, men, Tyskland är ju supermärkligt. Jag vet inte varför vi hamnar i Tyskland nu, men Tyskland är ju verkligen supermärkligt land hela 1900-talet från andra världskriget fram till jag nästan... Idag nu. skulle jag vilja säga. Berlin ja. är ju fortfarande känt för att vara något udda kulturstad med syntare och annat löst Ja, men det har ändå, då har ju ändå blivit... Idag säger de att det är extremt... Alltså, mycket, alltså idag är det ju ett kulturellt centrum igen lite grann för konstnärer och sånt i Berlin. Men herregud, 1900-talet. Alltså det var ju helt dött, andra halvan. Alltså... Bara, det enda de sysslade med var ju som du säger, konstig synt, umpa-umpa-musik och... Jag vet inte, Nina Hagen fanns väl. Liksom. Det fanns väl en och annan, men det är inte mycket liksom, jämfört med landets storlek. Nej, men då har vi fått Rammstein och andra band, så jag klagar inte. Ja, nej, absolut, det har tagit sig. Har tatt sig. Och, men Ryssland, ja, men det är klart, det finns ju grejer där också. Alltså, jag, jag, är fan av, jag är fan av sovjetisk film, till exempel. Jag tycker det finns många häftiga saker där. Eh, så visst händer det grejer och ting i Ryssland efter eh, revolutionen, men ja, det, är nog, det var nog mäktigare innan. Det var nog det. Men apropå film säger du, ska vi kanske ta och ja, avslöja vad som händer på podden framöver? Vi har ju nämligen talat oss samman, vi två skäggiga ja. herrar, och kommit överens om att eftersom du har sett mycket film och jag har inte sett så mycket film, och du har glömt bort en del film, så tänkte vi köra filmen Och diskutera. Ja, det, precis, och, eftersom, ja, precis. Och, där, och jag har inga problem med att de, även om jag kommer ihåg det så är det kul att diskutera dem igen. Jag tycker filmen är väldigt intressant. Så att, det blir ju... Det blir nog roligt att pladdra och gidra om film. Och förhoppningsvis, till skillnad från om böcker, så kan jag lite också. Ja, jag, jag däremot det med en kulturell säljare som inte ens har sett Apocalypse Now, till exempel. Så det blir, ja. en, det blir lite kocken vid spisen, eller novisen i alla fall. Det. Ja. det kan bli intressant. Se vad vi, ja. där har vi, jag tror vi har garanterat, kära lyssnare, mer skilda åsikter om filmer än böcker. så kan det vara. Jag tänker också att där blir också exempel på det vi har pratat om. precis Här kommer vi nu definitivt se vi kommer väl lägga fokus på klassiker och en av klassikerna är en sovjetisk film faktiskt. Så jag tänker ett par sovjetiska filmer till och med. För Sovjet var ganska duktigt under en viss här ja, Tarkovskis eh, eh, regi, bokstavligt talat och billigt talat, att, att göra film. Eh, så att det kommer ju bli en del ryska och sovjetiska filmer faktiskt. Tror jag. Stalin har varit både intelligent och, och filmälskare, cineast. Han ja. ja, hade hela hela biograf. Ja. Va? Jag tror, han var, jag, tror, jag tror att han var ett stort fan av Hollywoodfilmer, så han verkligen såg verkligen jättemycket Hollywoodfilmer. Mm. Ja, ja. Man ska inte döma ut diktatorer för hårt då tydligen. Man, man ska inte mäta en människas kvalitet i antalet folkmord. Nej, Nej precis. precis ja. <laughs> mycket, modell, mycket modern inställning där. Mm. Ja progressiv, det är vad jag är det. Men annars kommer nog fokus för oss vara klassiker, filmklassiker, precis som litterära klassiker, för det finns en oändlig mängd film som man bör ha sett, precis som böcker som man bör ha sett. så Det kommer bli en blandad pott där med. Ja, vi ska väl inte avslöja vad första filmen blir, men den kommer på, vad sa vi, tisdag? Kommer första filmpodden. Tisdag? Ja, visst, nej, jag tyckte vi... Du, jag tror vi... Nu har vi nej, söndag, söndag förlåt. Söndag, så nu kommer det bli lite... Vi har, vi har bytt schema så jag är lite förvirrad här nere i källaren. Jag får ja. rita om mina schema. Det blir, det blir helt enkelt eh, film på helgen och bok mitt i veckan. Så är planen i alla fall. Och så kommer just. det bli lite ganska som nu, att man ställer till det med schema ibland så att det försvinner saker och ting. Men, eh, ja. Vi går ut hårt, så mycket kan vi säga, med en riktig megafilm. Ja, det är inte direkt eh, Disneys första musikfilm. Den, den är inte tung, så mycket kan jag säga, men den är lång. Och den är, det är en klassiskt epos av det mest episka slaget. Eh, jo, ja, och, herregud. herregud, herregud. Så, med många jag hör, jag Oscar från västen och, och så vidare. Jag hör vindar blåsa genom landskapet redan nu. Ja, ja, visst. Ja, nej, det, blir, det blir trevligt att diskutera den. Eh, att... Ja, men för att återkomma till texten, vi kan väl, jag tänker läsa vidare på Pinky men du, yeah. du vill läsa en analys hellre? Nej, men så. alltså, jag vet inte. Det är inte så att det är omöjlig tanke, det är inte så att jag sitter och blir, åh herregud vad dåligt det här var, utan det var bara, nej det här var så fruktansvärt tråkigt. Alltså jag, jag klarar inte av när det är så här. Det, det, jag vet inte varför jag ska läsa vidare, det finns ingenting i den som får mig att vilja läsa vidare. Det, det Ja... Jag blir må lätt mållös känner jag mig över det här. Jag har ju läst anteckningen i ett källarhål när jag var ungdom. Den passar mig mer. Det var verkligen så här, jag hatar alla och sitter i en källare. Det, var, det kanske mer, jag vet inte om jag skulle gilla den idag, det en dag. Ja, ja, samma ja. Du. ja. Jag, jag vet inte. Jag, men nej, den här kommer jag, den här kommer jag, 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 kommer, jag ger den här två trumman ner, jag kommer inte läsa vidare på den. Det finns mycket annat nu som vi redan har avverkat som jag, känner att jag först och främst ska ta mig igenom, som är viktigare och mer spännande, tycker jag. Ja, Moby Dick var väl ungefär samtida, så alltså. jag tänker mig att den ja. lockar väl... Ja, ja, visst. Nej och, nej, och 1984 och Brave New World och... och ja, det är en massa böcker här jag hellre läser vidare faktiskt i. Alltså, det är... ja, jag ger en minst en, en björnmössa av två faktiskt. Den är ja. tillräckligt intressant. Du har, du har, du har lä lämnat den på... Ja, men den, den där kan jag tänka mig i hyllan. Jag har lämnat den på, jag ska ta försöka läsa klart i december. Hyllan. Oj, så pass? Oj, oj, oj. Så att ja, då det kanske avancerad... Jag kanske med kommer. Då. Jag ja, kanske återkommer till en text som jag, lovar jag har gjort förut. Men... Ja, men det måste vi, vi måste ju ha så. Ska vi säga det, ska vi lämna det redan här för våra kära lyssnare? Jo, vi återkommer innan året är slut med en uppsamlingsavsnitt där vi har antingen läst saker och berättat glatt om det eller får erkänna med mössan i hand att nej, vi klarade inte av detta. Björnmössan, ja precis. Björnmössan i hand, ja. Den, den stora ryska. Ja, ja men ja. Det, det tror jag Jag tror vi gör något sånt. Det är ju, vi har en månad på oss nu innan året är slut att uh, ta sig igenom en del av böckerna vi har lovat att vi ska göra. Så att, uh, ja. Mm, men då kan vi väl nästan säga Daniel till eh, Ryssland. Ja, precis, Nastrovje eller vad de säger när de dricker flytande vete. Eller korn är det. Nej, råg. råg är det. Jag tror de drack vad som helst som var flytande. Ja, som var flytande. Ja, Fortfarande. Ja, ja. okej, okay, men ja, kära kollega, då avslutar vi för den här gången då helt enkelt. Ja, och som vanligt får man gärna lämna kommentarer och i allmänhet eh, kontakta oss i allmänhet. precis. Ja, tack hej! Tack hej!